Ut ur Europa League, i högsta grad med i guldracet i Allsvenskan. Hur laddade vi om inför söndagens match mot Gävle? Ja, vi är besvikna imorgon. Sen jäklar, då är det bara Gävle som gäller. Nu har vi bara ett fokus och det är det där guldet. Hoppas att Malmös spelschema sliter på dem och vi ska möta dem hemma. Så vi har all möjlighet att göra det här till en intressant höst.